Karlstadkonstnären Emilia Snövit Kikic är aktuell med en utställning på Galleri Bergman i Karlstad. Emilia var med och startade upp den dagliga verksamheten som man kunnat följa i tv-serien Lerins lärlingar. Många kommer också kanske ihåg när hon låg i en glaskista på Värmlands museum 2012. De två rummen i Galleri Bergman är fyllda med inte mindre än 200 originalkollage som Emilia har komponerat på egna handtryckta mönsterpapper. Och motiven, de består av olika djur i mänskliga situationer. Och så här svarar hon på min fråga om hur hon skulle beskriva sig själv. Färgsprakande kanske är i alla fall. Tycker jag att det syns i den här utställningen. Jag älskar färg. Kort och gott. Jobbar på daglig verksamhet på dagtid med personer med funktionsnedsättningar. Och då jobbar jag också jättekreativt. Gör det mesta. Och det här sysselsätter jag mig på fritiden. Så jag älskar att vara kreativ och skapa. Så du har inte, har du målat hela livet eller? Ja, det har jag. Jag vet, mamma fixade massa billigt papper när jag var liten som jag satt och sysselsatte mig med. Det var enda gången jag var still tydligen. Så hon försåg mig material så. Och sen samlade hon i ICA-kassar, vill jag minnas. Hon sparade allt, så det var några ICA-kassar kan jag säga. Så att, ja, det kanske sitter i generna. Och nu är det en utställning här på Galleri Bergman. Det är ju massvis med bilder. Ja, jag har fortsatt så. Ja, för 2 år sedan så fick jag den här idén, för jag tyckte det var kul att hänga på det här sättet. Då blir det liksom en stor tavla fast det är en massa små. Sen när jag har hållit på att producera så har jag ju räknat såklart och stoppat ner i lådor. Och inte förrän när det skulle upp nu på vägg så insåg jag faktiskt hur mycket det egentligen var. Så att jag kunde till och med plocka bort några nu. Men 200 är det på väggarna. Ja. Och hur går det till vägar då? Hur kom du fram till de här motiven som du har? Det är väldigt mycket djur i olika situationer. Det är nog att det är så outtömligt och jag kopplar det mycket till mänskliga drag liksom. Alla de här egenskaperna och liknelser och myter och jag tycker det är tacksamt att jobba med. För mig är det mycket funderingar kring människor eftersom jag jobbar så mycket med människor. Så det ägnar jag väl ganska mycket tid åt att klura över situationer och sånt där. Olika personligheter. Och det kommer väl ut i de här djuren. Sen när man sitter i de här djurböckerna så hittar man ju nya arter hela tiden. Så att det är jätteroligt på många olika sätt. Så. Hur går det till då rent praktiskt när du gör de här konstverken? Bakgrunderna trycker jag själv med screenram. Så jag designar mönstren och för över dem på en screenram. Och sen trycker jag, handtrycker alla färgade papper. Så det blir ju en tryckprocess med torktider och allting sånt där. Så bygger jag upp ett sånt lager och sen så sitter jag då och letar tidningar, mycket antiktidningar för att hitta de här möblerna. Och massa olika gamla 50-tals modetidningar och sånt där. Man letar bilder helt enkelt överallt. Och sen är det collagejobb då, sitta och komponera ihop det. Så lite olika pyssel. Och vad säger de publiken till dig som är här? Vad säger de om dina verk? Att de blir glada. Och det gör mig glad, för det vill jag. Jag vill att det ska osa glädje. Ja. Och lite... ja, men hur man förhåller sig till allvarliga ämnen också. För det återkommer i tavlorna, men att det finns en bas av färg och glädje tycker jag är viktigt. Thank you.
på Värmlands museum för några år sedan så låg du som Törnrosa. Berätta om det. Snövit. Snövit. Ja, oj. Jo, jag hade ju några bekanta som fick hänga på den utställningen. Och jag var så nyinflyttad så jag fick inte vara med i något sammanhang. Och då kände jag har inget att förlora. Jag måste ju hitta en väg. Så jag betalade inträde, gjorde jag, och låg och vilade där i kistan. Och det roliga var att det mottogs ju väl, alla tyckte det var ett roligt inslag och jag tror vi var inne i 20 minuter eller någonting och sen sa vi hej då. Men ja, jag är väl lite tokig. Det var lite kupp helt enkelt. Ja, det var lite kupp. Ja. Har du ställt ut mycket annars här runt omkring i Karlstad? Galleri Konst i Karlstad, det var i samband med kistan, för då ställdes kistan ut också. Och så var det tema om Downs syndrom. Jag har även haft den på Haga och på Uno. Och på en annan restaurang och sådär. Men så här stort har jag aldrig gjort. Det här är min liksom första, största grej. Hur känns det då? Du gör det här på fritid, så är det. Hur känns det här då när det är så mycket folk? Ja, overkligt. Jag har ju oftast nu blivit haffad och står väldigt nära en och en. Och så ibland har jag tittat upp och upptäckt vad mycket folk det är. Det är overkligt och väldigt, väldigt kul.